Ja, men de andra har ruttnat väl. Du hade ju inte samma timing på alla i sig. Men lugnare, kasta inte... Nej! Vad gör du nu? Inte jag! Det kommer Pulponuskurus och attackera den! Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt ARK Survival Ascended. Idag, gott om folk om, så blir det ett sånt här litet random avsnitt som det blev hela tiden back in the days, för Softies har precis spelat in ett avsnitt. By the way, Softies är med i avsnittet. Jag gör bara introt lite vid sidan av. Han hade gjort ett avsnitt, vi är tillbaks hem för att regroupa och göra lite andra saker, och då glider jag över en Argy som jag tycker är asfin. Titta på den, och den har, den är inte maxlevlad, men den är 125, så den är mer levlad än vad jag har på min förra, eller vad jag tämde min förra. Jag tämde min förra på 120. Så då bestämde vi oss för att ta med oss den hem, och det som ni får se nu, det är historien som följer. Men gott folk om, glöm inte att lämna en fet tumme upp, en liten kommentar ifall ni vill se mer ARK på kanalen, så kör vi. Ska jag skjuta? Nej, nu går det på din fågel, vilket syn. Ja, det är bra. Det är bra, den kan tanka. Aj. Nej, den där lilla är på den. Den lilla jäveln. Nej! Jo, den måste du få bort, annars kommer den ta liket. Och vart är den då? Över den. Det är ju mängder, det är många, det är jättemånga. Det är jättemånga av dem. Nej, det är bara en. Nej, det är... Är det? Ja, det är bara en. Men hur får vi bort den då? Slå den. Jag kan inte tranka just nu, jag vill inte att den ska täcka. Oh! Men herregud, jag kan inte... Kan du inte skjuta den då? Sådär, ja. Nu jävlar. Jag tror han är på mig nu. Ja, ta med dem där bort härifrån. Oh my god! Någon annanstans. Ja, de kommer slå ihjäl mig. Ja, men du får bara så här, flyga bort en bit, vända och sen flyga rätt in i dem och slå. De där vill vi inte ha här. Nere. Nice! Jag ska bara se till att få koll på den här sista. Ja. Innan spelet laggar ihop totalt. Jag är på 33 FPS. Ja, det suger ju. Jag kan... Så. Det är en till. Tar du den, eller? Ja. Okej, då behöver vi Prime Meat. Jag har hela väskan full med primer. Ja, men bara för spoil timer? Jag gissar på att den är rätt låg. 14 minuter. Jaha, då är det en ny Prime. Ja. Jaha, ja, men skicka in det. Men hur gör man det? Man kan slänga ut det, va? Och sen kan man... Va? Kan man slänga ut det? Varför ska du slänga ut det? Blir det inte mindre när man transferar? Nej. Nu är det ju 3 i mitt inventory. Ja, men de andra har ruttnat väl. Du hade ju inte samma timing på alla i sig. Men lugnare, kasta inte... Nej! Vad gör du nu? Inte jag! Det kommer en jävla Pulponuskurus och attackera den! Attackera den? Ja! Fågeln? Ja! Ja, då bygger vi in den och väcker den. Vad fan, en Pulponuskurus? En skorpion. Ja, då får vi väcka den. Ja. Jag har massor med byggrejer i fågeln. Ja, det där var dumt. Ja, det är sög. Jag är rätt så säker på att den attackerar den i alla fall. Du? Ja. 145 långfinger. Du driver. Nej, jag är precis uppe i backen här. Bakom oss. Då kanske ni tycker att det är lite tråkigt här att tämja en till RG här. Det är bara 3 avsnitt ingått folk. Men vi var tvungna för den är sjukt fin. Jättefin. Och den är... Vad fan är det som låter? Ja, just det. Ja. By the way, jag hittade en Dilo. Level 135. Ett barn. Jaha. Jag tror att jag är färdig. Jag tog den. Jaha, du hade en... Hade du så det räckte? Ja, kolla. Jag kommer. Ja, det vore fan om den kommer ut därifrån. Ja, flytta på dig då. Jag har byggt en fängelse. Gud, jag har en trike i vägen här. Ja, kolla!
Jag tror det är lugnt. Det där borde väl räcka. Nu har du en mygga bakom dig. Ja, jag hittar den inte. Jag försökte slå ihjäl den. It is dead. Här nere har jag någon så grovt dålig FPS. Så det är helt insane alltså. Och det är bara här? Ja, här i den här dalen. Det är jättekonstigt. Jag har sämre här jag också, det har jag. Men om jag... Men jag vet inte varför. Här har 30 FPS just nu. Undrar om det är för att spelet håller på att ticka och försöker växa upp alla träd jag har slagit bort. Ja, det kan du vara. Ja, det är möjligt faktiskt. Softus har fixat en T-Rex. Här uppe är det... Nu har jag... Här uppe har jag... Ja, här har jag fan med dåligt också alltså. Jag ser inte dig. Nej, det är dåligt. Jag ser aldrig dig. Nej, det gör du faktiskt inte. Nej. Nej, det gör jag inte. Det är en annan sak som jag ska visa här nu. Jag ska bara se till att sänka grafiken så jag får lite bättre FPS först. Ja. Låt dem oss... Vad är det för level på den? 35, tror jag. Det var ju inte detta jag skulle visa då, men... Nej. Men det är en bra början. Ja. Det är alltid en raptor med i de här avsnitten. Ja, det är mycket alfasponsare. Nice! It's dead. Apprentice crossbow, det var inget kul. Jättekul. Nu måste jag visa det jag skulle visa. Ja. Om jag kan hitta igen. Och det borde jag ju kunna hitta. Undrar vad det här var. Ja. Är det en sak du letar efter? Ja, det är en sak. Ja, okej. Okay. Ska bara... Ja. Det blir kuligare ifall jag får visa samtidigt som jag berättar. Aha. För jag åkte förbi den förut. Mm-hmm. Där är den. Och vad är det då? En giga. Jasså? Level? Level arg. Nej, level 55. Nej, hyfsat. Jätteblå är den. Och den är precis ovanför våran bas typ. Är den på det berget? Ja. Okej. Så det räcker att den liksom druttar ner 700 meter här. I bara farten. Fågeln är dryga halvvägs vaken. Okej. Okay. Det har hänt lite saker med den här fågeln. Det har inte alldeles så mycket saker med den här fågeln. Den har blivit slagen. Massvis. Det var en deal som stod och smäckade den. Ja, den stod fan och åt på den. Jättelänge. 150 HP. Ja. Och tar någon så kommer en till här. En till dilo? Ja. Det är så mycket smådjur som gömmer sig i gräset så det är sjukt. Ja, det är helt absurt. Något annat som är absurt, det är den här giggan. Ja, jag vågar ju inte sticka härifrån så titta, men jag tror på dig. Ja. Vi tar lite pass, folk. Var inte där så att den blir arg på dig. För då äter den. Men har vi några andra djur som den kan bli arg på? Nej, inte vad jag ser. Nej, bra. Det är ju... Våran Ardy som vi har fångat, den är asfina. Den fick ju så jäkla mycket stryk av en dilo. Och en skorpion, så att den har bara 100 HP kvar typ. Den har 16% effectiveness plus 10 levlar för att den har fått så mycket stryk. Ja, så att det vi måste göra nu är att låta den vakna. Mm. Och så äta. Så att den ska få äta de djuren som vi har dödat och lagt på marken. Ja, Argy har ju en buff så att när de äter ett dött djur, när de harvestar ett dött djur, då... Det kommer någonting där. Ja, något litet här. Är det en dilo igen? Nej, och Fjomi. Nu vaknar den. Nej, här är någonting. Åh, herregud. En hyena var det. Så den äter. Så. Ja, det gör den bara mig. Jag kastar en Fjomi där också. Ja. Oh my god. Ät dig stor och fin. Den äter där i luften med. Ja, perfekt. Och nu är den fin igen. Nu är den vacker. Ja, för att vi hade inte kunnat däcka den här för den hade inget HP. Den hade 150 HP. Ja. Nu ser den maxlevlad. Helus. Max healad. Ska vi börja? De healar sjukt snabbt. Ska vi? Ja. Ska vi jolla? Ja, det tråkiga är nu att nu har den ätit sig mätt igen. Jo, men... Men den lever ju i alla fall. Och är fin. Ja, precis.
Så dra inte här nu då. Ja, du har skjutit den. Ja. Varför hör jag en mygga? Det är ändå säkert en mygga där. Jävla irriterande mygga där. Åh gud vad jag höll på att dra dig i baken där. Ska han sticka nu? Han sticker upp mot Gigga nu. Ja, det ska han inte göra. Ja, den hittar döda grejer och äter. Okej. Okay. Oh. Ja, bra. Alltså det är 87 i damage den här. Har du din nya eller? Ja. Ja. Journeyman. Ja, jag är 39. Ja, jag såg den jävla skillnad. Ja, det är sjukt. Skjut du. Nej, missa. Bara du. 87. Den är vit i armbäcken. Den är assnygg. Den här, oj, vilken jävla miss. Nu kommer den tillbaka. Jag tror den skulle äta den. Träffar 87. Du? 87, ja. Den är väldigt högt upp. Ramla ner i båset där du snäll. Där! Oh! Nu måste vi bygga ett nytt bås. Nej, det måste vi inte. Vi kan väl bara se till att hålla djur borta den här gången. Om du vill så kan du riva de där väggarna och sätta runt den. Fast inte göra dörrhål av det. Den är hungrig. Vad bra. Så då dra och hämta lite Prime du. Så ja, fixa Prime. Fix. Jag har en massa Prime på mig, men det ruttnar där som helst. Jag vågar inte använda det. Nej. Den är typ 1000 hungrig ser ut som. Ja, det fattas 1000. Ja. Fan vad nice. Ja, jag plockar en bronto eller något. Innan det kommer en djur. Ja, ja precis. mina 30 FPS-problem försvann när jag startade om datorn. Ja, du startade bara om spelet till och med va? Ja, men du, det finns en stego nere på stranden här. Ett barn. Ja, jag har Prime Source här. Det är lugnt. Ja. Ganska bra Prime Source faktiskt. Prime Source. Det hade varit så jäkla nice ifall vi kunde få den där. För det där är en female. Din är en male. Ja. Och min som jag tämde sist gång, det var ju en 120. Men det här är en 125. Och den är så mycket finare. Ja, mycket, mycket finare. Nu har jag massor med Prime. Och det var det vi klagade på ett helt avsnitt. Att de var fula, ja. Att alla Argus var så fula. Ja, ja men det var de. Den här är väldigt, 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 väldigt fin. Jag hade en 15 Alpha Raptor här. Ja, men skit. Ja, du dödade den. Ja, det är ju massor med Prime. Vad fick du något kul då? Ja, det har jag inte koll än. Nej. Ska vi se, jag ska bara föra över. Prime. Transfer all. Put it in! Och så Prime och transfer all. Boop. Boop. Oj, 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 oj. 163 Prime. Oj, oj, oj. Got him! Nice! Det var en snabb tämning. Ja, men jävlar vilken uppbyggnad vi fick göra till det här då. Eller snabb tämning. Jag tar tillbaka. Det tog skitlång tid. Men det var snabbt att bara få den här. Ja. Gunilla. Gunilla är ganska ful. Ja, fast den här är riktigt jäkla fin. Gunilla är ganska fin. Ja, den här är... Alltså jämför här. Sjukt! Vänta, jag ska jämföra med den här också. Ja. Det här var min förra RG. Ja, men kolla! Det går ju inte ens jämföra de här djuren. Nej, det gör det inte. Det där vita gjorde mycket. Wow. Wow. Nu behöver vi bara en som är ungefär liknande. Du undrar hur många färger som de kan ha samtidigt. Om vi skulle hitta en orange, grön, gul typ. Kan den få alla sex färgerna då? Nej, det tror jag inte. Men man kan få ett, den har liksom så här, ja men den har rött på vingspetsarna. Det är en mutation. Ja, men du, jag hade ju hur jävla mycket Prime som helst i mitt inventory. Och att den är svart på kroppen är en mutation och så vidare. Du kan ju liksom inte ha två på kroppen. Två på vingspetsarna. Det är jag som olika regioner. Om jag har fattat allting rätt. Jag kollar på någon sån där video om det. Jag hade hela mitt inventory fullt med Prime. Som inte var ruttet? Ja. Jaha. Det är sjukt. Ja. Helt absurt.
Oh my god, vad fan var det där för en Red Max? Jag fick något text som kom upp. Red Max? Ja, eller något. Ja, jag tror du fick den här, du är admin på den här servern och då får du upp en så här, du har dålig ping-grej. Jaha, okej. Okay. Ha, nice. Då har vi hittat en giga och vi har fått en sjukt fin fågel i alla fall. Ja. Man får ju ta, alltså det är ju det här, det är ju det här som är, nu kommer det en äckelfågel här. Den har inga mutationer enligt menyn. Ja, men de där blir bara arga om du är nära dem. Jag dödade en 145 sån där precis. Okej. Okay. De där är ganska bra faktiskt när man har dem. Ja, en hel sån armé. Vi har haft det. Kolla du? Nu. Nej. Nej. Jo, jag kommer ihåg när vi hade det faktiskt. Ja, de är riktigt jävla bra och svärmar och dödar allt. Men det är ju det här som är med Ark. Man måste ju verkligen ta tillfället i akt och ta varenda djur man kan. Nu fick jag en sån här röd grej till. Ja, men det... Man måste liksom ta tillfället i akt och ta varenda fint djur och bra djur som man kan liksom. Ja, precis. Den här vill vi ju nu försöka breeda in. Visst var det en hona? Det här är en hona. Ja, vad bra. Då gör vi bebisar på dem någon gång. På de här två. Exakt. Nu kan vi se. Originalstatsen på den här är 920 stamina. Oj, ja. 640 weight. Det tror jag är ganska bra faktiskt. Det låter rätt bra. Melee damage 260, så det var rätt dåligt. Ja, det var... Jag tror mina hade högre. Jag tror mina hade över 300. Där. Nästa alfa som vi dödar då. Ja. Den vill jag gärna ta med den här. Ja. Och kanske hitta en note innan. Jäklar vad fin den är! Jo, en note vill man ju ha innan såklart. Ohohoho. Är du nöjd? Ja, nu är jag faktiskt ganska nöjd. Med Gunilla? Ja, jag är nöjd med Gunilla nu. Ja. Vi har inte fått gjort någonting annat än ett avsnitt. Inte ett skit. Nej, men det där räckte. Det var så jävla mycket jobb med det där. Det är rätt konstigt, för det tog längre tid att göra detta avsnittet än vad du har gjort med något annat avsnitt ever. Det blir bara för att man ska väcka dem. Ja. Det, men det är kaosigt. Värt det. Den hade liksom blivit 135 annars. Ja, nej. Det blev 187. Det är den högt. Nej, din vart ju ännu högre tror jag. Ja, min var 5 levlar högre. Eller ja, 7 blir det ju efter tämning. Precis. Men, gott och folk om, vi har ju en giga här uppe på berget som vi måste passa oss för. Mm, det är ja, absolut. Vi kanske kan tämja den. Vi kan bygga in den i en fälla. Avsnitt, ja. Anyhow, gott folk. Glöm inte att lämna fet tumme upp ifall ni vill se mer Ark på kanalen. Glöm heller inte att kommentera. 100 kommentarer har vi som gräns här nu för tiden. Mm, ja, det är, så är det faktiskt varje dag. Inklusive min egna svar. Så får ni skriva vad ni vill se mer av. Så hörs vi i nästa avsnitt på din kanal imorgon. Jajamän! Ha det bra! Hej då!